Då hälsar jag dig välkommen till studion här på Nyhemsveckan, midsommardagen 2012. Vi sänder från en kristen konferens i Mullsjö strax utanför Jönköping. Vi har gjort det här programmet speciellt kanske, eller främst för dig som inte är aktivt kristen eller brukar gå i kyrkan, men som ändå är lite nyfiken på vad som händer på en kristen konferens. Kvällens möten och det som har hänt kan du hitta på tvinterplay.se eller Nyhemsveckans egen sajt. I kväll här i studion kommer vi få besök av Pelle Hörnmark som är föreståndare i Pingströrelsen. Men först, hur kan det komma sig att man kan känna sig ensam i en parrelation? Under veckan har det varit olika seminarier. En av dem har psykoterapeuten Kristina Halldorf hållit i. Där har hon föreläst om parrelationer. Vi hade ett samtal här, Johanna Litsgård och Kristina, om de här frågorna. Kristina Halldorf är legitimerad psykoterapeut som har svarat på frågor i tidningar angående relationer i många år. Nu så har hon skrivit en bok som heter Bli ett, vara två, där hon berättar om sina samlade erfarenheter av familjerådgivning. Och nu så är hon här i studion. Välkommen. Tack. Vilka är de vanligaste frågorna som brukar komma till dig? Jag tror att man kan säga att det handlar om frågor som rör att man känner sig oförstådd i sin relation. Alltså att den andra inte förstår eller tycker som jag. Eller att olikheten är väldigt stor inom relationen. Handlar det då framförallt om kvinnligt och manligt? Eller kan det vara... Nej, det tycker jag egentligen inte att det är kvinnligt och manligt i så stor utsträckning. Utan det är mer en känsla av ensamhet som har uppstått. Mm. Som man lider av. För att man känner sig ensam fast man är två. Vad brukar du säga då? Om det är någon som säger just det, jag känner mig ensam. Alltså, om man lever i en relation och vill att man önskar att den ska bli bättre, så säger jag oftast att sök en familjerådgivare. För att det kan kännas jobbigt att be en främmande människa komma in i sitt privataste liv. Men det kan lösa upp väldigt många knutar. Mm. Det behöver inte vara så många samtal, men bara att samtalet paret emellan kommer igång. Att man har vågat vara ärlig och man har lyssnat på varandra. Så kan man fortsätta prata hemma sen. Mm. Men just det här att bryta med det som har blivit. Det är jättebra med en tredje part i rummet. Så. Mm. Det är inte farligt. De har lång erfarenhet och de har varit med om allt. Så. Du, hur länge har du jobbat som familjeterapeut? Eller jobbat som psykoterapeut? Med par och relationer i olika varianter har jag nog varit i 20 år. Mm. Så. Kan du säga att under den här tiden så har det alltid varit samma typ av frågor? Eller har karaktären förändrats under år? Kan man se det? Det kan nog ha förändrats. Mitt intryck är att man kanske i högre utsträckning nu vågar höra av sig innan det är katastrof. Alltså, att det inte är så laddat att söka hjälp utifrån. Liksom. Tröskeln har sänkts. Och det tycker jag är väldigt roligt. Och till din mottagning så kommer ju alla möjliga typer av människor, förstår jag. Men just nu så, idag så befinner vi oss i ett kristet sammanhang. Mm. Och också när du svarar på frågor i tidningar så har det varit i kristna tidningar. Kan du se att det är en annan typ av frågor när det just kommer ifrån kristen läsekrets? Eller mot vad du möter... Kanske inte typ av frågor, för jag tänker att det på sätt och vis är många, många dilemman som uppstår i paret som är precis de samma oavsett var vi hör hemma i ett religiöst mening. Men mer laddat kanske, alltså större besvikelse och större känsla av misslyckande när det är inom den kristna kontexten. För där hade man trott att det skulle vara att det här skulle inte behöva hända på något sätt. Mm. Och i en kristen församling ska man väl inte behöva vara svartsjuk till exempel. Mm. Alltså att det finns
Ja, det finns en att man ska vara lite befriad från det. Ja. Mm. Att där är vi bröder och systrar och så. Och så upptäcker man att oj, här känner jag något alldeles annat. Och det här är inte okej. Okay. Mm. Så att, det är, att vi inte har fått någon vaccination mot att vara människor på något sätt. Innan. Vad brukar du svara då? Ja, jag kan svara att det är klart att vi är människor vad vi än är. Det är ingen skillnad och det är ingen skam att vara människa. Mm. Däremot så vad vi gör med det. Och att söka hjälp, att inte få panik för att det blev dåligt, att det inte blev så bra. Liksom. Mm. Vad, just kyrkan kan ju lätt vara förknippad med mycket skuld och skam i samband med så här laddade frågor. Någonting som har blivit mer och mer aktuellt till exempel kan ju vara just det här med skilsmässa inom en, ja, och i en församling kan det plötsligt bli ganska laddat för att här skiljer vi oss inte. Men, och då håller man ihop till varje pris. Men vad säger du, vad ger du för råd i sådana sammanhang? Alltså det med att hålla ihop till varje pris, alltså bara det räcker ju inte. Alltså att nu, vi blir så rädda för förändring och för misslyckande och för ett offentligt misslyckande så att vi bara håller stenhårt tag i varandra för det här får inte spricka. Det, så. Det blir ju ingen, alltså man får ingen chans till att förbättra relationen när man har panik. Nej. Utan då är det bättre att lyfta på det och ta med det till någon annan och säga att vi håller på att glida isär fullständigt. Finns det någon hjälp för oss att få och så prata om det? Mm. Än att lura sig själv och lura andra. Alltså, kärleken får ju inte en chans där. När man är så rädd. Nej. Du har ju själv hållit ihop i 30 år nästan, ja, eller? Ja, drygt. Drygt 30 år. Ja. Kan du plocka av dina egna erfarenheter ifrån... När du ger dina... Ja, men det gör jag ju. Dels plockar man ju sitt eget liv på ett sätt. Och sen, alltså det jag har lärt mig av dem jag har mött, det är ju att det kan gå illa väldigt lätt. Mm. Så det har gett mig det här arbetet har ju på det privata planet inneburit att jag har blivit oerhört tacksam för det jag har. Och rädd om det jag har. Mm. Så att... Ja, utan att de har vetat det så har de ju gett mig en väldig gåva, de som har sökt hjälp. Hur vet man var gränserna går? För att jag tror att i många fall, och kanske speciellt i församlingar, så kan det finnas en acceptans som är jättehög för allt möjligt. Men vad vet man var gränsen går egentligen för? Gränsen för? För till exempel att ja, man ska hålla ihop och sådär. Hur mycket ska jag acceptera och hur mycket ska jag, när känner man att nu är det nog? Jag tror inte det finns något enkelt svar på. Men det är ju aldrig okej att bli förnedrad i sin relation. Mm. Av den man älskar och som man också ska bli skyddad av. Alltså man har ett ömsesidigt ansvar. Man har lovat att älska. Och det innebär ju någonting. Mm. Så jag tänker, det är inte säkert att det betyder att vi måste skiljas, men det är acceptans för övergrepp, i, om man nu talar i fysisk eller psykisk bemärkelse, det är aldrig okej. Nej. Det är inte kärlek liksom. Nu går vi ju in i en ganska laddad tid. Semester kan ju vara ganska laddad, både för familjer och kanske om man är ensam. Och så här. Hur, har du något ett snabbt råd till hur man ska liksom tänka kring semester? Ja, det är inte så ofta någon skriver på Facebook att nu har vi bråkat igen för vi vet inte vad vi ska fira midsommar. Utan det är fina solnedgångar. Man ser. Jag tänker att man inte ska ha så stora krav och förväntningar och tro att allt ska få plats på denna korta sommar. Mm. Utan släppa det. Alltså huvudsaken är att man har det gott ihop. Alltså stämning och möte med varandra är ju det viktiga. Inte var man är. Nej, verkligen inte var man är. Mm. Och sen kanske man kan också skippa att träffa släkten om man har gjort det varje år. 2 veckor och varje gång blir jättedåligt. Mm. Utan, alla traditioner behöver man inte hålla fast vid heller. Nej.
Vad skönt. Ja. Ja. Tack så jättemycket för att du kom hit. Tack själv. Tack. Klockan är 05.15. Det är stilla och tyst på Nyhem. Men nere i bageriet så är det full aktivitet. Där hittar vi ett gäng bagare som förser Nyhems gäster med färska frallor varje morgon. Nu beger vi oss till bageriet för att se hur frallorna blir till. Nu håller vi på att göra degen då, den första. Men det brukar vara en som gör degar och någon som sköter ugnen här så småningom. Och så 3-4 stycken här inne vid beredningsbordet då. Ta i lite mer mjöl och så kan du öka upp farten. Det är ingen fara att det dammar ut lite. Så här, när jag hade slutat skolan så jobbade jag som springpojk kan man säga på ett bageri. Så jag hade liksom var van vid den miljön. Så det är ju därför jag har halkat in på det här. En vecka om året klarar man det även om man inte är morgonpigg annars. Jag tycker det är skönt att sova också. Nu ska det funka. Hoppas jag. Men det märker vi. Nu ska den in i jäsugnen. På några ställen bakar de lite sämre. Så det kan hända att jag får bara ta ut och titta på dem lite. Där var de färdiga. Här känslan av att ja, det är som någonting bra. Och lukten som sprider sig här runt köket. Och att det är så väldigt uppskattat att det finns ett eget bageri så att säga. Det är närproducerat på det sättet. Frallor! Frallor, vad är det här? God morgon! Hur tycker du att en bra gudstjänst ska vara? En bra gudstjänst ska vara, det ska vara öppen för alla. Det ska vara ett språk som alla förstår. Det får inte vara för mycket förrätter, utan jag vill gärna komma och lyssna på predikan. Sen är ju som sagt undervisning tycker jag är viktigast. Predikan är viktigast. Den ska vara jordnära så man kan ta till sig den. Så att man kan använda den i vardagen. När man kommer hem, i princip. Jag tycker främst den ska vara väldigt lämplig för nya besökare. En bra gudstjänst ska inspirera mig att komma närmare Gud och verka bland människor med evangelium. Ja, en bra gudstjänst är ju en gudstjänst som har ett budskap. Där vi får presentera Jesus Kristus. Det är det viktigaste för mig. Det är en bra gudstjänst för mig när man känner Guds närvaro. Äkta. Äkta glädje. Skön gudsnärvaro framförallt. Sen att hela familjen, alla åldrar ska vara med. Och så ska den nå in i människors hjärtan. Och det kan bara ske genom den helige ande. En utav de nystartade pingstförsamlingarna i Sverige finns i Stockholm, Hillsong. Med inspiration från en starkt växande församling i Australien så har vår huvudstad fått en ny kristen gemenskap. Publiken är ung, tempot är högt, budskapet är radikalt. Följ med oss nu till Nalenpalatset i Stockholm, i centrala Stockholm. Så vi startade kyrkan 2006 i slutet på oktober med bara några få närmsta vänner, kanske 12-15 personer. Vi har varje söndag någonstans runt 1000 människor
som besöker oss varje söndag på våra fyra olika gudstjänster. Jag skulle vilja säga att alla generationer finns representerade. Däremot så finns det ju en majoritet av människor som är mellan kanske 18 och 35, 18 och 40. Liksom. Vår kyrka bygger på att vi alla tar med våra vänner till kyrkan. Och just när en person kommer till kyrkan så pratar vi alltid om att kyrka byggs en och en. Vår kyrka består av många människor, men det betyder bara att det består av många en och en och en och en och en. För kyrka är allt. Men Gud ser aldrig skaror, han ser alltid bara en och en och en. Så det är vårt absolut viktigaste jobb vad det gäller att bemöta människor, att alltid se en. Om det kommer en ny människa så måste den få plats och utrymme i någons liv. Och om någon ska komma med i kyrkan så betyder det att den måste komma med i vårt liv, i vår gemenskap. Då måste jag göra utrymme, vilket ibland handlar om att jag måste plocka bort någonting i mitt liv som tar utrymme för att ge det till någon annan människa. En person i taget. Och där är dopet avgörande. Min dröm med våran kyrka är givetvis att massa människor ska hitta Gud. Massa människor ska få en personlig tro, personlig relation med Jesus, bli döpta, bli andedöpta. Men i ett större perspektiv också att ge hopp. Min dröm är att nästa generation som kommer komma efter mig skulle ta det här mycket längre än vad jag gjort. Jag tror att Gud är obegränsad. Jag tror inte att han gillar Hillsong mer än någon annan, utan jag tror att allt är möjligt för den som tror. För mig är det väldigt viktigt att känna att jag har ett ord från Gud. Alltså, plattformen är någonting som jag tar väldigt stort, eller tar väldigt allvarligt på. Att jag har ett budskap, att jag har ett ärende till människor från Gud. Och om avsikten alltid är att hjälpa människor, så försöker jag alltid hålla mig till det. Och för min del börjar ofta med att jag har någonting som jag upplever att Gud talar till mig om. Kanske ett bibelord. Eller så är det någonting som jag bär på, en tanke som jag vill hitta bibelord till. Och när jag väl hittar det här bibelordet, antingen om Gud har lagt på mitt hjärta eller om jag kommer fram till det, så brukar jag faktiskt läsa bibelordet och titta på det. Det är som att jag liksom nästan mediterar på det och tittar på det så länge tills det nästan börjar prata tillbaka till mig. Och sen en del som är väldigt viktigt för mig är just applikation. Du kan ju ha en fantastisk uppenbarelse kan du tycka, men om det inte finns någonting för människor att göra utav den rent praktiskt så hjälper det inte så mycket. Jag känner mig alltid nervös när jag går upp. Jag predikar jättemycket i alla möjliga sammanhang. Men det där går aldrig över liksom. Det blir aldrig vanligt eller vardag. Det som kanske ger mig mest motivation och som gör mig gladast, det är att se liksom förändringen i människors liv. Att se en person komma in. Ibland kanske gifta makar komma in. De har tufft i äktenskapet, ligger bara liksom veckor eller månader ifrån skilsmässa. Hitta Jesus och så tillsammans liksom börja lösa det liksom och bygga ett nytt liv. Vi har många sådana par i kyrkan som har kommit in och det bara är trasigt allting. Men Jesus som alltid är hel när han kommer in i mixen. Och människor får börja leva för någonting mer än sig själva. Liksom man hittar någonting som är värt mer än det där man har bråkat och tjafsat om eller inte kunnat förlåta. Att se den förvandling i människors liv eller se en ung tjej med all pressure på sig av allt man ska vara. Komma in och hitta sitt självförtroende i Gud och växa upp eller se andra människor komma i funktion. Jag blir nästan gladare av att se unga människor blomstrar i Gud i sina gåvor och talanger som Gud har gett dem. Och än vad jag blir över liksom att göra bra ifrån mig själv. Att se unga lovsångsledare eller unga liksom ledare in på kids eller vart det än är. Liksom hitta sina gåvor och komma i funktion. Det gör mig otroligt glad. Alltså. Verkligen, verkligen glad. Ja, förhoppningsvis så får de vara med och uppleva att det blir en fantastisk kväll centrerad kring Jesus. Allt vad Jesus är. Vad han vill göra för oss, vad han vill betyda i våra liv. Att människor ska lämna kvällen i betydligt bättre skick än de kom. Kanske har man kommit dit och burit på bördor eller haft en tuff period bakom sig. Men min önskan är att det ska få vara en kväll om hopp. En kväll av att människor kan gå därifrån med nytt hopp och veta att Gud är för dem. Att Gud inte är emot dem, att Gud är på deras sida. Att Gud har stora planer för människor och aldrig ger upp på människor. Gud kan inte sluta älska människor. Han tänker aldrig ge upp på människor. Det är min ambition att få lyfta upp dig människor och verkligen jag skulle önska att människor gick därifrån och har fått skaka av sig lite bördor och kanske lite ångest eller lite dåligt samvete man bär på. Kanske fått en förnyad relation till Gud. Men jag hoppas också och tror att det finns många människor som för första gången kommer upptäcka Jesus.
Ja, Pelle Hörnmark, nu sitter vi här i studion. Välkommen. Tack. Föreståndare för Pingströrelsen. Mm. Du har varit med här nu ända sedan ungdomshelgen började. Hur många möten har det blivit? Ja, du, vad kan det vara? 25 kanske? 25. Plus då lite samlingar dessemellan. 10 till, alltså som inte är... Är du trött? Jag är lagom trött. Lagom trött? Lite sådär gött? Ja, lite gött så. Hur många Nyhemsveckor har du varit med på? Nej, men jag har ju varit ganska... jag var ju här när jag var liten. Och sen, men sen har jag varit i Afrika några år, så kan jag inte... 40 kanske? 40. Jag avslöjar lite av målden då. Vi är ja, ju... typ får lägga på 10 till det. Okay. Typ sådär. Vilket är starkaste intrycket från den här veckan som du bär med dig nu? Nej, men jag tycker det är helheten. Jag tycker det är fascinerande på något vis hur anden... för hit människor och människor talar, det är bredden, det är ändå, det är, nej, det är helheten. Sen är det ju vissa grejer, det finns vissa talar sådär som jag tycker att det här är helheten. Kan du nämna någon namn? Nej, men jag tycker kvällsmötet här med Forshaga, församlingen där och Staffan där, tycker han är en, det är väl värt att lyssna på. Det är fullkomligt lysande, tycker jag. Och förmiddagen idag med Berit Simonsson. Det är, att tala så enkelt, vet du, och göra det så fruktansvärt bra. Det är lysande. Internationellt sett, Pelle, så växer pingströrelsen riktigt kraftigt. Och du är ju ordförande i någon sån här sammanslutning också. Eller hur? Ja, jag finns med i, jag är föreslagen som att bli ordförande i Europeiska pingstgemenskapen, och så sitter jag då med i styrelsen för Världspingstgemenskapen, och så att jag har liksom... Du har lite utblick, men ja, det kan man säga. Varför växer pingströrelsen så starkt? Ja, jag vet inte, men jag tror faktiskt att det här med folkligheten, jag tror att detta med upplevelsen, karismatiken, jag tror naturligtvis också att det har med att man bejakar andens kraft, alltså detta övernaturliga, och att det är en naturlig del i gudstjänstlivet. Så att jag tror i många delar av världen liksom, där människor behöver Gud, och där blir detta uttryckssättet, och att man får uppleva, vara med om saker, att det betyder väldigt mycket. Du hade ett seminarium som handlade om framtidens pingst. Och när jag tittade på det där, så handlade det om ideologi och teologi och liksom vilka värderingar som ska styra framtidens pingst. Det stämmer? Ja, det stämmer. De flesta, min mesta tid, den ägnar jag faktiskt utanför kyrkans dörrar med vanligt folk. Då. Ja. Och är det något som man har åsikter om, så är det ju pingstvänner då. Mm. Varför är det så? Jag vet inte, men jag konstaterar att det är så. I tidningar och nyheter och annat, va, så är det ju... och det får man ju säga att det är bra eller dåligt, va? Men det, man får väl inte klaga på ett varumärke, om man nu ska tala i sådana termer. Men så är det ju hyfsat välkänt. Det är välkänt, och vi har en egen helg, vet du, det är lysande. En egen helg. Men faktiskt är ju det där varumärket lite grann skamfilat, för att väldigt mycket handlar om nej. Alltså när jag möter många människor, så pratar man om pingstvänner, så är det nej till sex för äktenskapet, det är nej till homosexualitet, det är massa nej. Mm. Och kommer det då på den äldre generationen, faktiskt en del människor som blev uteslutna, när man känner sig väldigt distanserad för att man höll inte riktigt måttet. Mm. Stämmer den bilden? Alltså jag tycker väl att den bilden är ju delvis sann, va? Så är det. Och jag menar, det ska man inte sticka under stolen med. Va? Sen, i vilken grad det präglar. Alltså, jag vet, i samband med att vi hade den här situationen med Knutby för ett antal år sedan, då kontaktade jag dem där jag fanns i Jönköping då, som pastor, och frågade de andra i kommunen och folk i näringsliv, behöver vi gå ut och förklara? Så då sa de ungefär så här, att ni behöver inte göra det, vi fattar liksom att det här är någonting helt annat, vi känner er. Så jag tror att det där beror väldigt mycket på vilken relation man har till enskilda människor. Om man är isolerad. Ja, men jag tänker så här, att jag tänker att människor som bara följer någon slags mediebild och på något vis kopplar ihop detta med någon slags amerikansk höger och grejer, va? Alltså, de tror jag får en väldigt sned bild av detta. Däremot tror jag att folk som känner vanliga hyggliga pingstvänner, jag tror att de har en ganska så nyanserad, och sen har vi den historien vi har, det du talar om 50-60-tal, det är inget, det är, så var det, va? Men jag uppfattar men hur, det har hänt väldigt mycket. Hur kan det komma sig att fokus blev så mycket på synd, och det som var fel, det var ju nästan som att det kom nya utgåvor på syndakatalogen varje år, alltså. Man lagt till det och det och det. Ja. Nej, men jag tror i grunden var det ju kanske inget negativt att man var livsförnekande på det sättet, va.
Däremot så tror jag alltid att när man lever mycket för sig själv så är det alltid, det är vissa saker som ibland förstärks mer. Va? I grunden var det ju någon slags längtan efter helighet, att leva rätt. Va? I grunden var det ju ingen negativ sak. Va? Det är bara att den blev ju onyanserad och den blev liksom, fick alldeles för mycket plats i relation till nåden och gemenskapen och de andra värdena som pingströrelsen alltid har stått för. Man missar det där med nåd och sanning. Nej, men någonstans va, så är det ju så att det blir fokus för mycket i en riktning. Åtminstone det som vi idag, när vi tänker på historien. De här studieprogrammen nu som vi har gjort, de har vi ju gjort mycket för att både visa vad händer under en kristen konferens. Och många då som inte är bevandrade i de här olika rörelserna och begreppen. Så jag funderar lite grann. Om jag har Svenska kyrkan här borta som liksom vanligt kristna då. Ja. Och så har vi Livets ord här som så här riktigt religiösa eller riktigt kristna. Ja. Var skulle du placera pingströrelsen som du är föreståndare för då? Nej, men pingströrelsen är ju här. Här borta? Den är här borta. Absolut. Är det väldigt lik Livets ord eller? Den är väldigt mycket, lika mycket troende som Livets ord. Problemet här borta ibland det är ju att Svenska kyrkan har ju fantastiska människor. Men som kyrka, där kanske 15% bekänner en tro på Jesus. Alltså på någonstans så tror jag att församlingen är mycket den troendes gemenskap. Därför så tror jag att det finns väldigt många levande lokala församlingar också i Svenska kyrkan. Precis som det finns på andra ställen. Men vi är väldigt mycket troende. Jo, men vi är väldigt, vi har många saker som finns i närheten av det som man ibland kallar för trosrörelse. Okej. Ett annat argument eller påstående som man hör, det är ju varför i hela världen kan inte de kristna hålla sams? Du pratar om att man ska profilera, du vill profilera pingst nu. Ja. Varför kan inte de kristna hålla sams? Det är ju en och samma Jesus. Ska man då profilera pingst? Nej, men jag tror att de kristna håller sams väldigt mycket. Jag sitter ju med i Sveriges kristna råd och har ju mycket samtal och relationer där och jag uppfattar att det är väldigt god stämning bland de kristna i Sverige. Alltså ekumeniken funkar väldigt väl. När jag talar om att profilera pingst så handlar det ju väldigt mycket om att jag tror ju att man behöver vara stolt för det man är med i. Man behöver tro på det man är med i. Jag tror att det är grunden även för gemenskap med andra. Och ska man lyckas med någonting så behöver man känna glädje över detta. Och jag kan känna ibland att stoltheten och glädjen nu att vara med i pingströrelsen, att den har varit lite kantstött. Så att jag önskar att alla som är med skulle se värdet och glädjen nu att vara med där. Några sekunder nu. Framför dig så har du många tittare, många som kanske inte går i en kyrka, som kanske inte har en personlig kristen bekännelse. Om du skulle rikta ett personligt budskap från Pelle Hörnmark till dem om varför det är så viktigt att lära känna Jesus. Hur låter det? Några sekunder. Nej, men det låter ju så här att du är så oerhört älskad i Guds ögon och när du hittar Jesus Kristus så får du frid med Gud och då kommer du återvända. Det är ungefär som ankungen som plötsligt hittar sitt rätta element. Jag tror att det naturligaste för en människa som finns, det är att leva i gemenskap med Gud och att leva i gemenskap med Jesus Kristus. Bästa, vackraste, finaste en människa kan hitta på den här jorden. Tack Pelle Hörnmark. Tack. Nu ska vi strax lämna över till Nyhemshallen. Där väntar pingstförsamlingen Hillsong med att få ta över mötet. Kvällens talare är Andreas Nilsen. Imorgon så är det finaldag här på Nyhem. Vi är tillbaka för sista gången med en sändning härifrån klockan 10.00. Vi från TV Inter är glada över att få sända de här olika samlingarna. Att alla ni har följt oss via webben och vi hoppas att ni tittar vidare på vår egen playkanal tvinterplay.se. Där finns många intressanta livsberättelser, olika typer av förklarande undervisningsprogram. Allt egentligen handlar om att få presentera en naturlig och enkel relation med Jesus Kristus. Vi hoppas att vi möts framöver på det sättet. Tack ska ni ha och på återseende.